Ja, vi befinner oss på verkstadsgolvet som ni ser hos en av kronjuvelerna i svensk industri, Scania, i Södertälje. Just idag så kommer man att tillverka 56 lastbilar här. Företagskulturen på just Scania beskrivs ofta som väldigt speciell, nästan i religiösa termer. Vi ska rota lite i det där nu. Ställa frågan om den här Scania-andan kan behållas även i tysk ägo. För nu drar vi till huvudkontoret. Där väntar vd Martin Lundstedt. Vi befinner oss i november, mitten av november 2014. Hur ser den globala marknadsanalysen ut? Ganska svårläst faktiskt, och det har jag sagt under ett par år nu, och det är så det är också. Det är väl en konstant läge? Ja, men det är konstant läge, men ibland så ser man tydligare trender. Ungefär som man säger om börsen, ja, men den är svårbedömd, särskilt nu. Ja, säkert. Men jag tror faktiskt att liksom, egentligen sen vi kom ur den här riktigt djupa krisen 2009 så har det varit en mer volatil värld. Mer liksom start och stopp situationen vi har sett innan, med mer tydliga trender på återhämtning och så vidare. Europa ser vi framför oss en fortsatt återhämtning i låg takt, men ändå en återhämtning. Och det är viktigt för vår bransch, för att det finns ett ganska stort ersättningsbehov av en åldrande flotta ute i Europa. Och bara en stabilitet, även ifall inte tillväxten blir speciellt hög, är viktigt för oss, för då kommer många av våra kunder vågar byta ut en del av utrustningen och göra dem mer miljövänliga till exempel. En stor farhåga när utlänningar tar över, det är ju att man gradvis får släppa ifrån sig inflytande, antal anställda, forskning och utveckling. Ni har ju väldigt mycket sånt här i Södertälje. Känner du dig trygg med att det här kommer att bevaras i svensk ägo så att säga under lång tid framöver? Scania som bolag kommer fortsätta att bevisa sig. Och därmed kommer ägarna tycka att det är bra att satsa på den miljö vi har helt enkelt, när det gäller en samordnad forskning, utveckling, inköp, produktionsverksamhet här i Södertälje, men också i många andra delar av Sverige och i världen. Den ena biten. Den andra biten är också, om man tittar in på vår ägare nu, Volkswagen, så ser vi också hur de har satsat på sina märken när det gäller tjeckiska Skoda eller italienska Ducati eller spanska Seat, som också haft en jobbig period, eller engelska Bentley och så vidare. Där man har fortsatt att satsa på bolagen i dess miljö så att säga. Jag tror som ledning så ska man inte börja med att recensera sina ägare. Vi som jobbar på Scania, vi älskar det här bolaget. Vi vet vilken potential det här bolaget har. Har bevisat under lång tid och kommer bevisa framöver. Och genom att göra det och ha bra ägare som gillar våra strategier och som stödjer dem, så kommer det här bolaget utvecklas väl. Är det så att de gillar er så länge ni håller de här vinstmarginalerna? Det tror jag, närmare 10%. Det tror jag det är er garanti. Ja, det är en viktig parameter. Det är jag övertygad om. Och det tycker jag det ska vara också. Men Scanias vinster har blivit ännu viktigare nu. Egentligen så tror jag att en av de viktigaste faktorerna för Scanias möjlighet att investera i det vi har gjort. Om man tittar, vi har ju genomfört väldigt stora investeringar under 2000-talet. Men även om man tittar bakåt ända sedan 50-talet, så har vi utvecklat det här från ett bolag som egentligen hade nordisk verksamhet på 50-talet till europeisk verksamhet och viss latinamerikansk verksamhet under 60-, 70- och 80-talen, till idag ett globalt bolag där 3% av vår försäljning är i Sverige och 97% utanför. Och naturligtvis i varje situation, olika ägare, så har vår förmåga att prestera bra resultat bidragit till att styrelse och ägare har velat satsa vidare helt enkelt. Så att det håller ett väldigt starkt samband. Är det så uppdraget i dig lyder? Vad du än gör, Martin, vinstmarginalerna får inte gå ner. Jag skulle vilja säga så här, det hänger ju naturligtvis ihop med konjunktur och vilken investeringsfas du är i och sådana här saker. Men över en konjunkturcykel, absolut. Ni säljer inte lastbilar i USA? Nej. Är det så jädra smart, säger jag. I USA och Nordamerika går som tåget. Volvos orderingång ökade 73% tredje kvartalet. Och ni som påstår att ni är världens bästa lastbilstillverkare är inte ens där. Nej. På världens största marknad.
Och det är klart att återigen som vi sa om tajming och när man tittar på är ni verkligen överens om den här strategin ser jag då? Ja, om vi börjar i en av, alltså den historiska och varför vi inte är där just nu, så kan man säga så att Nordamerika har varit en väldigt specifik marknad när det gäller både produktdefinition, alltså hur lastbilarna ser ut helt enkelt, olika typer av lagkrav och också hur kundbasen har sett ut historiskt. Men jag håller med dig, successivt håller Nordamerika på att utvecklas till en marknad som blir mer lik, eller egentligen de olika marknaderna blir mer lika varandra, och av det skälet så finns det alltid anledning att titta på. Det du säger är att den tidpunkt vid vilken ni säger att fan, nu måste ni nog gå in där, den närmar sig hastigt. Jag tror i alla fall det är vad du säger. Vad jag säger är att jag tror det vore dumt att hela tiden utesluta en så pass stor marknad som USA, som ändå står för någonstans 250 000 tunga. Ja, det förefaller ju väldigt dumt. Ja. Och kan Volvo så borde väl ni kunna. Ja, man ska också komma ihåg vad är skälet till att olika lastbilstillverkare befinner sig där. Man har köpt då amerikanska tillverkare. Tittar man över den perioden som Volvo och Daimler, så har det varit både resa uppåt och det har varit resa neråt, och det har varit ganska stora parallella system när det gäller produktutveckling, servicenät. Men är ni bäst i världen? Jag skulle vilja säga så här att inom många segment, många marknadsregioner, när vi tittar verkligen på viktiga faktorer som bränsleförbrukning, tillgänglighet, servicenätverk och vad vi hör från kunderna inte minst, det är det viktigaste, så tillhör vi det absoluta toppskiktet. Mm. Då föreslår jag följande slogan. Världens främsta lastbilstillverkare. Nu är vi i USA. Du får den gratis. Tack snälla Lennart. Och den dagen, det är dags då, som du sa, eftersom att det är en timingfråga. Då får vi diskutera royaltyn antar jag. Ja, det tycker jag inte mer än rätt. Nej, jag menar det. Bra idéer ska belönas. Nej, men det här är ju det är en viktig fråga. Ni har ändrat uppfattning. Absolut. Det är väl slutsatsen av det här. Jag ska inte säga att återigen. Jo då. Jo, men ändra uppfattning handlar om när är timing rätt, beroende på det erbjudande som du har och det som kunden i olika marknader vill ha. Och tittar vi på hur utvecklingen har sett ut i Nordamerika, både produktdefinitionsmässigt, lagkravsmässigt, när det gäller inte minst då motorer, växellådor, integrationsnivån på lastbilen, för att historiskt har USA egentligen varit en marknad där man har köpt ett lastbilsmärke som har bestått av hytt och chassi och sen bestämt då separata motorer, växellådor, drivlinjer. Det håller på att förändras. Och dessutom så är det så att vi ser att den logistiska marknaden delas mer och mer upp i specialsegment, så man behöver liksom inte gå in på bred front. Mm. Har Volvo någonting som du skulle vilja ha? Tittar man på det konjunkturläget nu, så är det naturligtvis så att den amerikanska närvaro som Volvo har är intressant. Det kan man inte sticka under stol med. Ja, det var väl en underdrift. Ja, men återigen, man måste se saker och ting i olika tidsperspektiv, men det tror jag är en stark faktor för Volvo just nu. Volvo har någonting som är viktigt för oss, det är att de finns. För att vi möter ju dem, jag brukar säga så att det spelar ingen roll om vi är i Paraguay eller Indonesien eller i Arvika. Så nog möter vi Volvo i sista rundan, och det är väldigt viktigt för Scania. För är det någon sorts rivaliserande syskonskap ungefär, eller? Ja, alltså det är väl en ganska bra beskrivning. Jag menar, ute på marknaden så vill vi ju vinna varje dag i veckan, va? Samtidigt så är det ju så att Volvo och Scanias närvaro i Sverige betyder väldigt mycket för det svenska fordonsklustret. Bygger ni också varandras varumärken? Ja, men jag tror att ni har nytta av varandra. Båda två är hyggligt ansedda på världsmarknaden. Väldigt ansedda båda två. Vi betraktar ju Volvo och de är näst bäst enligt er. Ja, men de är ju en av våra absoluta huvudkonkurrenter. Det är inget att sticka under stol med. Och jag tror att just den här, jag tror på konkurrens, jag tror på frihandel, jag tror på, för det är det som har gjort svensk industri stark, va? Och att ha den rivaliteten har varit jätteviktigt och kommer vara jätteviktigt för oss. Hur förhåller du dig till politik i affärerna? Jag kommer att tänka på det här med just med din trainee-bakgrund. Mm. Jag träffade Åke Svensson, gamle Saab-vdn. Även han började nämligen som praktikant. Precis, och han skulle ju sälja JAS-planen, ni kanske känner varandra. Ja, just det gör vi. Och han hade ju ett helvete med det politiska inslaget naturligtvis. Det vet vi ju alla hur det ser ut med JAS. Hur förhåller du dig till politik i affärerna? Och frågan är föranledd av att ni har fått kritik för er närvaro i Iran.
Ryssland är just nu väldigt speciellt och så vidare? Till att börja med så tror jag att om man börjar på var befinner man sig på olika marknader, så är det ju väldigt viktigt att ha tydliga principer. Och inte bara principer. Har man råd med det? Om jag börjar med så här, liksom, när man säger principer, självklart så är det ju så, det som är självklart, det vi befinner oss inte på någon marknad som vi inte kan befinna oss på. Och då tänker jag på legala krav, jag tänker på sanktionsförhållanden, jag tänker på internationella överenskommelser etc. Det är ju en självklarhet. Så det där är ju lite bekvämt för en företagsledare att just se till de legala kraven till internationella överenskommelser. Om vi tar Iran, häromdagen var det en kvinna som skulle spärras in i fängelse för att hon skulle gå på en basketmatch. Kan det inte hända då att du tänker, herregud, och det här landet ska vi göra affärer med? Jag tror att självklart ska jag som privatperson ha synpunkter på olika länder. Jag kan ha synpunkter på vad som händer i Europa, i Sverige, i USA. Det har du ju säkert. Många. Du är en beläst person. Vi kan återkomma till det sen. Vi kan återkomma. Och i USA, och i Iran, i Kina, i Ryssland, i Afrika och många delar av världen. Men jag tror också det är viktigt att komma ihåg så här att handel har visat sig vara en av de bästa drivkrafterna för internationalisering, globalisering, öppna ögonen, vad som händer, och därmed också demokrati. Och man måste nog också inse var befinner sig olika aktörer i den här processen. Men självklart är det så att var vi än befinner oss så är det viktigt att vi, våra anställda har rätt arbetsvillkor, jobbar med rätt förhållanden, att vi gör affärer på ett riktigt sätt och att vi vinner våra affärer på de meriter. Det är ju säkert sant, Martin, det du säger att handel spelar roll. Mm. Samtidigt så legitimerar ju det en del regimer, en del diktatorer. De kan bete sig hur fan som helst. Ni kommer ändå ställa era lastbilar dit. Finns det inte en sån aspekt på det också? Jo, men jag tror, alltså, en av riktigt, och det här är en jätteviktig fråga. Men en av ja, intressant. Mycket det är det intressant. Som gör ditt jobb lite intressant. Ja, det är en av de aspekterna som gör det väldigt intressant, alla de här olika kulturella dimensionerna på affären. Va? Mm. Men jag tror att, återigen, den svåra frågan som man ovillkorligen kommer till, det är var drar du gränsen för olika typer av handlingar? Och det är ju självklart så, vad är en diktatur, vad är inte en diktatur? Och jag skulle absolut inte sticka under stol med att det finns ett antal av de länderna som vi gör som har ett odemokratiskt system. Men om vi ska som bolag börja begränsa oss för mycket, och det gäller tror jag näringslivet stort, så tror jag att det är mer kontraproduktivt än vad det är produktivt för landet i fråga också. Men det är väl så också att ibland måste du knipa käft därför att affärerna skulle missgynnas allt för mycket om du gick ut och sa vad du verkligen tyckte. Ja, men jag tror, det är ju mänskligt. Jo, men jag tror så här, Lennart, jag menar, det gäller nu olika delar av världen, men man måste också se vilken kundbas har vi i huvudsak. Och det är ju privata näringsliv, alltså entreprenörer som jobbar med transporter i huvudsak. Och där tror jag liksom att debatten handlar mer om hur hittar vi bra lösningar för framtiden. När det gäller den politiska dimensionen så tror jag det viktigaste för oss är att jobba med olika länder, olika politiska system, så vi får långsiktighet i beslutsfattande, så vi kan på det sättet utveckla bra lösningar. Vi är, alltså det vi är inne på har ju med det här CSR att göra, som är ett väldigt populärt begrepp. Alltså, väldigt viktigt begrepp tycker jag också. Är det svårt, tycker du, att vara en god samhällsmedborgare och samtidigt styra ett världsföretag? I många avseenden tvärtom tycker jag, för att ett stort bolag har ju väldigt mycket möjlighet att påverka olika samhällen både högt och lågt. Hur gör ni det då? Ja, men till att börja med, genom att befinna sig i olika länder så skapar vi jobb. Och skapar vi jobb så det börjar ju där på något sätt, att vi är en viktig del tillsammans med många andra företag att skapa så att säga förutsättningar för ett samhällsbygge. Efter det så har ju vi som jobbar inom transportsektorn också möjlighet att påverka mycket av alltså logistik, mobilitet, flytta varor, se till att människor kan komma till och från jobbet, är ju en otroligt viktig motor. Och kan vi då skapa hållbara lösningar? Så, och det, alltså på något sätt så älskar jag just det här förhållandet där det är både en bra kommersiell lösning men också en bra lösning för samhällsbygget i olika delar. En hållbar lösning som gör att, alltså ett exempel på det, våran kom ner till Riavaja-systemet. Det är alltså ett BRT-system. Och enkelt, vad är ett BRT-system? Jo, det är egentligen ett tunnelbanesystem i Johannesburg, men med bussar istället för med tunnelbana då.
Och när man ser det systemet, det är inte bara vi som opererar det utan det är ett antal andra aktörer också, så ser man hur mycket det har gjort för Johannesburg att bygga ihop staden, att möjliggöra mobilitet på ett kostnadseffektivt och miljömässigt effektivt sätt. Alltså, det tycker jag är fantastiskt att man kan vara med och skapa det. Mm. Så det finns, och det ger ditt jobb en extra dimension. En väldigt viktig dimension. Det handlar inte bara om att skicka stålar till Wolfsburg. Nej, och jag tror att det fina med det är att liksom, den dimensionen, både för mig och för många mina eller för de allra flesta mina medarbetare och för kunden och kundens kund, för de här kraven kommer i slutändan från konsument, va? Ger en annan dimension, men jag är också övertygad om att hållbarheten här gör det här bolaget mycket mer lönsamt. Att orka ha den synen på att skapar vi riktiga lösningar så kommer det också vara ekonomiskt, ekologiskt, socialt och det blir roligt. Liksom. Hållbarhet är inte något som gör det knepigt. Nej, att upprätthålla lönsamhet. Jag tror det är tvärtom. Det är en förutsättning i framtiden. Ja, det är ju för väl att du tycker så. Nej, men jag är övertygad om det. Men det är rätt rolig utveckling. Det är bra att du tar upp frågan på det sättet. För tittar du ändå, 90-talsdebatten var hur mycket får det här kosta? Mm, va? Ja, visst. Och, sen så under... och den inställningen finns ju fortfarande. Ja, delvis. Och första decenniet så var det mer så här, men det kan nog vara kostnadsneutralt. Men jag känner mycket mer att liksom, de som jag känner i olika branscher, för vi jobbar ju med så många olika slutindustrier, som är riktigt framåt, de säger så här att det är det här som kommer göra oss till vinnare. Och det har skett ganska snabbt, den omsvängningen faktiskt. Har du på något sätt ändrat din ledarstil sen du blev vd? Tvingats göra det möjligen? Alltså jag tror ledarstilen... Kanske inte. Däremot tidsallokeringen skulle jag säga. Vad lägger du tiden på för olika frågor? Det blir ju så naturligt för du får ett bredare spännvidd så att säga. Förut så satt jag som chef för försäljningssidan. Naturligtvis försäljning och marknadssidan. Och naturligtvis överblickar tillsammans i verkställande ledning ett antal företagsövergripande frågor. Men din egen tidsallokering ändras ju. Och du blir ju mer också tid till mer samhällsekonomiska, samhällspolitiska och rent politiska frågor till exempel. Va? Har du fått läsa på lite? Det får man ju. Ja, det får man, men det tror jag man ska vara ödmjuk. Så du måste ha ett hum om inrikespolitiken och ja, lite vad som händer i Ukraina och sånt där? Absolut, och det tror jag. Alltså, jag har alltid varit väldigt så att säga, allmän politiskt, historiskt, samhällsekonomiskt intresserad. Jag är en vetgirig person. Men jag tror man ska vara ödmjuk och säga att bara för att man har blivit vd eller kom in i verkställande ledningen eller tog något annat steg i karriären och så fick man mer kunskap med att man blev promoverad så att säga. Och jag tror att det är en styrka att våga erkänna det här måste jag läsa på mer eller det här måste jag ha ett bra nätverk av rådgivare och så vidare. Hur lägger du upp livet? Är det jobb egentligen måndag till fredag? Och sen försöker du vara ledig någon dag? Ja. Hur ser det ut? Det är ju målet så att säga. Men jag ska också erkänna... Målet att du ska kunna vara ledig någon dag. Ja, precis. Vara ledig någon dag. För att måndag till fredag, det är... Det är jobb mest. Det är jobb mest. Samtidigt kan man naturligtvis önska och tycker det är kul hitta liksom, möjligheter även på veckorna. Att få in någon gemensam middag med vad tror tjejerna. Du vad kommer dina två döttrar att säga om sin uppväxt om 10-15 år? När de själva sitter med småbarn? Nej, men jag tror ändå de kommer. Jag är faktiskt ganska övertygad om att de kommer säga att vi ändå hade en väldigt nära och bra relation. Att pappa jobbade mycket, men att han ändå var närvarande i deras uppväxt och i deras utveckling. Och... Det finns ju en skräckskröna om Percy Barnevik på den tiden han höll på som värst. Att han umgicks med barnen i limousinen på väg till Arlanda. Ja, det har jag hört, ja. En sån story skulle du inte vilja cirkulera om dig? Nej. Nej, det är inte jag heller. Och det finns ingen grund för en sån story heller? Nej, det finns ingen grund för en sån story. Dels så tror jag liksom att i så fall sitter jag nog på bussen dit tjejerna ska snarare än att de sitter i limousinen dit jag ska eller i taxin eller vad det nu är. Du är 47 år har nått toppen. Vad skulle öka din livskvalitet ytterligare nu? Det är så trivs jag väldigt bra med det här så att liksom, det finns ju, vi har jättemycket spännande grejer framför oss på Scania. Och jag har egentligen aldrig varit en person som har liksom tänkt så här, och nu måste jag dit eller haft någon. Men det är roligt, jag frågar om livskvalitet och du börjar direkt snacka om Scania. Ja, just det. Det är det viktigaste du har. Nah, men jag tror alltså, när det gäller
balansen i livet så tycker jag ändå jag har ett väldigt rikt liv, och det gäller både på den privata sidan och arbetssidan, och jag känner inte liksom att jag behöver offra det ena för andra, men det är klart att det är mycket arbete, ska man stiga under stol med på de här positionerna liksom. Vi har en sak gemensamt. Vet du vad det är? Nej, det vet du inte. Nej. Vi spelar rockgitarr båda två. Ja, just det, det gör vi. Det vet jag faktiskt när du säger att du gör. Du har hört, läst någonstans. Där har jag förmodligen någonting som du inte har. Jag lirar i två band. Blir du avundsjuk när jag berättar det? Det kan jag sakna. Det är en bra, vi har faktiskt pratat lite om det i lite olika konstellationer att vi borde sätta igång. Jag pratade med en kollega, inte på Scania, men en kollega inom näringslivet i Sverige som precis hade dratt igång, och de hade någon lokal på, som de hade hyrt lite längre tid på söndagen. Han sa så här att där finns all utrustning. Så att om ni vill så... Han är också från Skaraborg, så han är ekonomisk. Han sa så, vill ni ta två av våra fyra timmar så kan ni köra igång. Det vore min skräck att bilda ett band med en sån som du. Som inte dök upp. Och sätta sig med almanackan och försöka hitta en tid. Nej, men man måste nog... Ja, precis. Men jag tror söndag... Vad säger de om söndag morgon klockan 8? Då är jag tillgänglig. Ja, nej, tack. Förutom långresorna. Är du hygglig på tyska? Hyfs... Nej, det ska jag inte säga. Jag kan förstå det skapligt, men inte jättebra på att prata. Jag är ingenjör, vet du, så jag kan bara hålla tre och ett halvt språk i huvudet samtidigt. Så, och nu är det franska och engelska och svenska. Men jag pratar med samma dialekt på alla språk. Du, slutligen alltså, så vill jag förmedla en oro som en av dina anställda uttryckte, nämligen att Martin är ju en bra grabb. Han jobbar som fan, men han tränar för lite i förhållande till hur mycket han jobbar. Och det tycker vi då är jäkligt synd, för vi vill ju att han ska vara kvar länge. Det är ju ganska gulligt för övrigt. Ja, jag tänkte säga det. Jag blir nästan lite tårögd när jag hör det. Men det är ju sant att man måste ju tänka på att man hittar den balansen, att man motionerar. Och, för jag tror verkligen på det, att man kondition och... och jag, visst, jag ska försöka förbättra mig. Ja, du får jobba på saken. Ja, precis. Då gör vi så här, Martin, att tusen tack för att du var med oss här i Södertälje, och tack till er för att ni tittade. Martin Lundstedt är alltså 47 år. Vi får väl se hur många år han pallar här i Södertälje, men det är väl inte helt osannolikt att han så småningom flyttar till Wolfsburg kanske. Vem vet?